målgång av Riksettan-rallyt i Markaryd. Ja. Jag har vunnit två första pris på Koning i Västerås. Jaså? Och så är det första priset i Gans. Jaha, ja, det förstår jag. Och jag springer på den här bara hos runt, ja. Och vi vill passa på att tacka alla för er som är, kommunernas intresse är lite blandat, men utan de entusiasterna i föreningarna så hade vi stått och släppt. Helt rätt, helt rätt. Ingen nämnd, ingen glömd. Så, och här kan man ju se att det var ju absolut. Kom, Jönköping. Ja. Ja. Du klarade det? Ja. Utan malör eller? Nej, det var lite malör. Det var lite malör, men det var denna bil du kom i alla fall. Ja, det var det. Bilbarnstolen, hamburgerbrickan, campingbordet med grammofon och häftstadsskiva från Olga-förlaget förhöjer den unika karaktären. Och att klädseln på ägarna är tidstypiskt förhöjer också bara poängen. Trots att ägaren då har försökt att göra ekipaget lite äldre genom att lägga ännu äldre torv på flaket. Det gick vi inte på, men vi tyckte denna var väl värd att utnämna till bästa yrkesfordon. Juryns motivering här för denna Dodge Custom Royal med 1959 års modell som rullar 600 mil om året. Den fångade vårt öga direkt. Den tål en ingående granskning där allt vi såg var i original. Välhållen och med otroligt vacker och fin tidstypisk krom. Vi valde denna Harley Davidson 1921, en riktig pärla. Trots ålder tycktes det mesta var i original och i ett skick som är långt bättre än förväntat för ett nästan 100 år gammalt fordon. Kör försiktigt och var rädd om det, så att vi får se nästa år igen. Det vore kul. Stort tack! Hej då!